Ja, god dag og velkommen til första leikomfer i fotbollslandskapingen 2018. Og dagsens dyster i kringkvarten og idea en klassikere til dysteren mittelen feløyene som vunnet har mest sammenlagt, så vil jeg, HP og KUI. Og her for dyster Atlantic i gang om noen minutter klokkan 3, som alle hinner dystner og idea det setter å begynne. Og vi kunne nevne at hinner dystner så leis bytter at fargemeisterne Vujtjenker og heimavetlig dem tar spiller mot skala og tantisterne så i Norra Gøte og Ebe Streimer hever heimadist i måte B36 og her spiller dere eie og alltid jeg husker til faster heimavetler i år den ikke vetlerne halvmannen og spalt vi reisen i Archon AP vi etter og i betre deltene, beste deltene nå, og her var heimadist mot 0-6 Vester. Og distrer reisen i Sore, i Trondheimsveie, her Sora Lie, spiller mot NSUI. Og så det nerdistren, HP og KUI i Gondadelle. Og vi kunne kanskje bare beina vi nevna hver færre at spela, og heimalige HP hever Teit Jesson i Male, Uteläggare Magnus Eilsson, Jekvan Rove Davidsen, Sebastian Pinkel, Daniel Johansen, Adrian Justinusen, Danny Soilo, Trønder Jensen, Alexander Stankov, Simon Samuelsen og Hjalte Djurus. Og KI-managen Meinhard Johansen, Dani Paulovic, så Ronny Møller Iversen, Johannes Bjørstaloy, Paul Kletskær, Hørdur Askam, Jakob Andreasen, Boris Dorslak, Semir Hasibulic, Johannes Karlsø Danielsen og Ole Poulsen. Ja, og velkommen etter Johannes Jakobsen. Ja, takk for det. Dette ikke den byttaste distene begynner vi, til han platt jeg borger for underholdet og spennende og nekvån avskåren, men jeg vet ikke, første dager, avskårene kanskje skulle eisen vennjast vi etter her å komme i gang etter og affære til fotball, men så jeg vet ikke hvordan nekver avskåret være her i Gondadal. Nei, vanlige nekver som senest lignende møttes til en landskapsbringer til sted. Her har vært noen til å være Olasøke i fjør. Men det har vært alltid gitt og spott om hver best fyrde og hver favoritter og hver av søgnen. Men verleisen nok til han at det torført at fettlet om nekka som helst er en kjølkappingen byrja og tog må alle metingar vel være barna fram vi av som fyravarne kan jag alla men vad är det du fyra eller vad ska man säga 4-13 fjäsen det någon kunde se att vara. Ja, alltså nu nämnde du ganska avskår så det är ju otroligt att få till första des men det är ju en klassiker så näka very väl men man kan ömma så här under vara sin sättning kappen här Berlin i low väl 4 så heter ju very proppfullt avskår men nu är det han översen som är och det är ganska viktigt att de allra bästa så vill kräva jag vet och det var och några vänner det snart spalt här ganska störst ska vi lagt med där rodda ju vet och så där men och jag tror att det är en ska man säga goda medical linon stäcka koil i fiskeldom så här är öliga nytt folk där för undra Atlant att få koja komma ska man säga vara stöv topplig och det måste säga att det är rätt så att jag nu roligt att vi FMI Icenas så 2 år och vånen till Kai väl rätt till jag hör men det som kanske en baie för Kai att det är sån utskiftning eller det är sån främmande spelare kommer att träda åter och så är det avgörande att man så måste säga att det har varit ett rätt. Ja, här är det vad en trutcherspelare i Paulovic och Ronny Møller Iversen och Boris Dorslak. Här går ju tror ju nutchnavn som är då jag så tjän. Ja, det är nog fler än men ja alltså troblasen ganska tann att du ska la med om kostar för aganga så kappen att öl ofta så vart öl några runt i Jordan och i vänner det någon till dömes Hesa Berlin har spalt innanför få att det är två vänner det en Gondadaljer först och Kai vinner samförande till 3-0 få det rattarna ska man säga retordisk klaxor och hoppa under 5-1 så det var till så öl ringt kvärt är alltså det var
vad den bästa uppställningen för skilja så tror jag inte med dem och som mäter nu fram runt att shota Ludes inte i blind och vill helt men här var ju att köerna här var ska vi säga vi i 18 och så 17 år här och vi allmänt att vi är FM inte så må vi väl gå ut från att Ankersvägna och en Ludel favoriter stad Ludes inte i blinda så har vi inte så ölen utgift alltså einliggare gosse som jag vill nämna till dem så jag trost vill framhäva till Ronovits ädla spelare så Barnos Financials här och kan komma göras det att en tonkemisser alltid ja. Men annars så rockar vi att ha för att köra för det mesta funkar det kvar ska man säga. Alltså någon egna kanske en allie och rymlig ordentlig och så spår ni runt där klara att halta ja gesten vid hemon men en gång och så ett man det är öliga chans det är att Stankotlums att han vill skia fröjer och han levererar vörn jag tycker att det har blivit öliga och hänket av honom det kanske så det tar spelarna som kanske inte får vara vi i det och på en tutning tar fram det kan vi man klarar visst nog tar på vanliga backarna och har man klarar kanske mycket spelare och några nutchan spelare en utlänningar som heller inte för vi så det kan kanske nyckeln upp men ändå så inte like band men onkel skär är långt. Ja, det är bara en där och ta Kyle just när först att alla är som det ser ut efter några finches kan man säga selaner och så ser det ut att en helt ung spelare alla helt som spela Vinsterbacker Ole han fötter i 8 vet jag inte därför han är 16 år gammal här alla så han får så innan ska man säga säg för nu är från början av han är rycker unga spelare och ja nu eller jag ser han fällt väl vinna att han uppe så det är väldigt spännande så jag kan för att meg uppgång on hever spalt onkel det som Mr. Park Ice onkel Wenger det som spalt onkel Ersen Ice och stäs väl i så fyra sin stil det kapkar så det var väldigt spännande. Det var alltid öle stod det så att enkla spelare komma och släppa fram det och jag vet att jag inte är så glad att det är sin grenium att det är så öle framåt så kommer in och tar halta eller stage några halta att man skulle ganska i större mån haft där ska man säga lokala spelare och allino men ett annat ställe så betyder FM att öle och tar halta klax så att tar man ju utifrån till att kanske kunna trycka på i ses. Så ja, det looks just Barstadlum så vi har öle spännande. Här är en spelare nu mycket ja allra helst. Hjälte har vi ju spalt här samma vi Barstad i vändningar dess någon men nu är det väl Magnus Elsson som kommer in och spelar i Myvärnes samma från därför så är det en öle allround Myvärja som har för att börja kapinsna vi. Ja. Ja, så Bergeline Mankla näkrar får spelare och Terence Backan som jag nämnde här och till väl Isak Simonsen och Oliver Nicholson som inte är toucher gossier. Så jag vet spelarna och Vatlanon har på så någon erkänt racevart Bunon och kan vi väl sagt hans Uikviton och Blavon. Och till det här kvarselien stilla upp kvar spelar kvar till isen kanske synte tar första vita åren. Det kan vara att Karsten ibland är något John och att onkel spelar inte för vi viker att avsar tilläggar mogerast men nu får det så chans hos Lia är manna till till att jag kan råda av sen är nog bara jag har ju gått här. Ja, det är väl inte ja, det kan man bara och på let's go så kan vi. Ja, det går ju ganska väl ta mest stabila spelaren jag har. Jag flyger ju tror jag så någon högre budget för det mesta så att och är med som är ett annat ställe 100% offrar sig alltid och är alltid vi och allt det försäljja. Så han är en go med att häva för att visa vad det är man vill och där var nog vänner har jag i Heimer som var vänner till FA Touchar. Och Islanding och lukt så vill jag där så just inte av sån här to go andan och stretch vill jag och det alltid att jag går igen och jag går med över att lucka som visa tandvägen fram det så. Ja. Men alltså jag ut från minten om vi sitter här så söker vi väl till att jag går över väl högra backar och Miriam är väl Hjalti och Magnus här och så alla Daniel som kanske är mer känd som är mivadlare vänstra backar är vänstra backar att ta rockni vi.
Och ja, så vet jag efter här så KOI så är tjej och tjo, ja, det är väl Olle Estensson Paulsen, ja, helst, och så spår nog, ja. Och så är det väl Jans Danielsen som är högerbackar. Och det har varit jag syns att Tåsan och Miver, men ser ut att hört över i Miver nu, annars har hört över uppe i Miver de spalt som 6 här som defensiv Miverlare, men det så hört i Miver så man vi en av utländiga och så Semir och Jakob att det centrala Miver här. Ja, Deni Paulovic är snär nummer 5 som nog är Miver i samma vi hörde. Och här nummer 6 främst då här så jag vet inte här Ronny Muller Iversen som är nu spelare i Chan. Kvar vi danska spelare igen. Ja. Ja, så för det var klart kvar jag låter att Bruksland här dysten och igång har på spelare från att i norra ändan någon. Och bollen är så kvar vi håller med ett långt spark från Hörde fram och jag och Jekman Rowe. Att under bollen och här blir inkast och Alex Trolaj är så domare i det. Och han hickar att öronen i världen och så ser jag där att vi har inkast till. Och till det är Olle Estensson Paulsen. Han blev under vänsterbackarna som tar inkastet. Och så är det Jakob Andreasen till Ronny Muller Iversen. Och så kommer det skott och Hape Malle. Och beina vägen Semir Hatsibulic vinner gåvar skott rent bakt utanför Hape Brostein. Och Tighter legacy och färbolten i Rovare Björgink. Ja, men det är väl en assistent som att det är ett inkast och så att en inkast så syns rätt och fram så kommer en retur från Habjer och ser mer i bollen och helt ran gott ner och gör det men Tighter ser han alla vägen och färdiga nu. Och så för Habjer i modal upp och till Simon Samuelsen han för en lilla möjlighet utanför Brostein och Ryan så kanske vi lite bollen han ser kanske att menar du kvar mål när startar synder åtta men det händer inte ska i för KWI och menar färbolten och så bygger KWI upp här från Mivergen av Dani Paulovic till Hört Askam och han ränner sig åter vid en lång spark framåt till vattnen och har Björn Havansson sänder han fram av mina och här ränner Sebastian Pinkel att få att hemma alla bollen och spela för oss här och han blir Hilton och tar Bruksla 4 och gott kors på ena vägen. Och jag har alltid haft det där till där har du färd akkurat är så ett öligt det är inte sting chans är det så med stolpen här så tycker man tar bollen och sparkar bollen väck eller det är också han säger men det är väl tulja få att man var I'm not to share kan 45 sekunder. Ja, knappt 2 minuter ja. Ja. Frispark till Happe och Amine och Trönder Jensen är nästa bollen. Och han spelar bollen från sig till Hjalta Juros. Så det ligger bara ner högt med Jekman Rowe. Och Sebastian Pinkel för ut i bord efter bollen. Och här är reisen Deni Paulovic. Och han släpper attra backlinna. Och han får hotna spark till HP igen. Sista hotna spark. Som ska täckas till i Östningshotten. Och i kontadelli. Och han täver Daniel Johansen som är vinstra Pinter som förra skjuta. Ja, jag kände vi har öliga gå ska vi se inlägg och så börja hotna frispark och andra. Vi kommer där. Det har stått till Stankov och så stöcker bollen ganska långt efter bollen än har Björn Atlava. Och där går han helt åter till tight i Malmö. Ja, Daniel Johansen han är vänstra back efter annars var det Sigfrid Klemsen som i fjör var vänner jag hade som rönde han med vi går i ettne ett lag om Urslede han blåmar upp av mine men nu är det att Armor Jonsson är inte ju har långt som var vänstra back och Daniel är så vi låter negociera av vänstra backen. Jag går ju men Umenda Marion så att det är som Magnus Eilsson kanske ska spela Mr. Backer ta och i Barstal Vardon kommer vi vara i natten men det får så sucha. Ja, men det är nog mer planer så vänner någon utan första vänner det som värtan och så läs att Barstal och eller han som Magnus som skilta mer av Mr. Backer så och här så jag vill snacka av ut i Söjene och han får så spalt bollen från sig Trönder Jensen över han och så är det Hjalte Jekman Rowe Davidsen. Och så kör han bollen ut. Jag vet någon här ligger en KS-spelare som fick en liten snott i jag vet inte om det här ströddes någon bollen här Stankov och är spelare och
Her ligger så en med over suttje ikke hvor han Og vi sa ikke reilig kvart vi får fram her, men det taktes som om at her var en nærmest om at det bolten og Jane, men ja, som om att det är Stankov här så för han i bolten här åt så är det rakt. Jag hade så som inte är grått tackla några men bara det har runnit bolten men räka så av foten och Stankov alltid för. Det är så vilt där akkurat där. Ja, det kunde vara nummer 21 att det är Boris Dosljak, en av de nya spelarna så kan vi. Om då kunde vi se Jan säga att det är finnas så länt vi TV som du säger Kavi och allt annat men här är goalers att spela fotboll då. Ja, så jag goalers. Lite låt det kvart i en mode tennis så det ganska. Ja. Och det är allt ganska jag vet inte det räkna ganska center ett la surmar ett kvarter. Vi sitter torrer går ser. Men alltså inte kallt ganska. Jo. Kallt det är kallt. Ja. Nej, men perfekt till. Och i läsna Rosa kommun runt omkring alltså för bara några fan och så igen ta. Alltså vad det kan så var det lite annat men nu har det ska man se titta samman och finns rota ska man så vattna så kan nu. Ja, och har Björn Ferra att du alla Björn Rowe högra med sända väl in för det. Så med Samuelsen ska han in för det och för det här Anchen har Björn startar här från bollen kommer kan gärna rota borster för bollen om Mina. Och Magnus Eilsson väntar och lägger han åter till tight i Malnon. Ja, här så vi så gott sammanspel mellan Adrian och Jakob Rowe att ha. Ja, och vi kommer färra så att jag roa och här står nu att det som annars efterföljande att det vill öliga arbete i höger syn här och det finns en öliga klogan spelare framför sig Adrian som har haft en öliga gåva gång i vändningar det som skora nägmal spalt väl så att hända så egentligen hopp kan bli vad ska man säga rymna gå sen det trubblar kanske hinna syn ta här som Daniel ligger och han Simon att jag kan nog åter ja så Adrian Justinsen höger med igen flatten för det och Kajarna kommer i mitten och botten stackar ut av vattnet och ja vi söker åter HP att söka höger med igen ta inkast Trenter och väntar och lägger så bollen helt om man i mikringen Magnus Eilsson som kommer att tro att det jag har och det och nu som like låt i Miverjene samma vi Hjalta Churros här så gör vi en annan och man Dan och Söyle och så lite där bollen framåt till Brostein så och jag menar det ute och färran. Ja, och att det är en högre syn. Vi såg att en annan som är väldigt jöknen och en flöt elvering in 4 till som siktar emot Stankov men Kajlägaren är så bara fram för avgrätt stöv näkras för när men det tre tingen som är som man säger kom från HP det är i högre syn här där kommer det rymliga vandamilja stöv och så kan ju det utvärma för två länge boltar som kom fram och så där eller nej det så som är avslutar att det var liksom där en länk sändning fram och så massa bollar. Och jag kommer att en lång sändning och här är så Magnus Eilsson högster och skallar bollen bort av Vandalaj och han för ut av vattnet och vi har inkast här framaliga vänster mejen. Och inkast är så teach innetter och för färran har Björn få han rönna spela bollen framåt till Stankov. Han har en man Richard Nasser till Jakob Andreasen och har behöver frispark och tar attackar där framåt till Pinkel men här är snä Deni Paulovic Stackar inkast Lappe till teacher. Hjalten till Magnus. Och så vänster med till Daniel. Fotlar för framåt lägger han så in efter. Stankov väntar bollen blir tacklad från honom och klacksingarna för att stäva bollen och också det är Boris Dosljak så han vill ute och inkast är till KV. 8 minuter farner 0-0 här i Kondadelle. Och nytt inkast under Habyhusnon och det är Johannes Karlsson Danielsen som också är vänsterbacker i den som tar inkastet och det är 1-3. Kan säga vänster jag högre Sean det hade högre med ja. Det är snär Unge Olle Estensson Paulsen som är vänster med. Så Reiner HP efter att föra fram till vattnet Trönter Jensen och bollen. Kajarne kommer mittlen för att stäva in någon. Johannes Bjärstad och Gevran.
Och så för har Björn Stavin någon och till Sebastian Pinkel i fotlar för räcker vi in och blir nästan ensam attler och han ska så lägga ner om till snacka om här för en Kai likar foten för dem. Spårningen är om Pinkel skulle hålla fram och Ronny in vid någon. Ja, det ligger vi där vinner bollen här och så är det fotlar för stä och näkva för Pinkel då så att ta en förra och helt tvär möjligheter till för Amal Scholver eller lägga tvärsrum och där Ronja som en ja, himla att vi ska kan bara vara sen det bättre Elvich så var det nästan upplagt och så oj förna lägga bollen i fyra så kommer Kai fotra och Luka vi snuta Maynard och mål. Ja. Vi kan se nu 90 minuter farner eller slasher 20 minuter farner att bortsett från skottrent nu Semir Hasibulic så hade vi kunnat se att Habjarna har haft det bättre utsöknar i det. Ja, men här så jag det att det fänger bollen här mitt så jag Pinkel eller gå. Han går för den från dem och kanske skulle han bara helt ja men ja, men så jag är ju mynden att skulle den aldrig vet man kan bo i att träcka till att stanka inte ordentligt kommer stöv så bästa lösningen kanske vara skottrent där. Habjarna har så bollen och eknar i halva. Magnus Egilsson. Och i vänstra sjöen till Daniel Johansen. Magnus Atter. Iverom till Hjalta Djuros. Så lyfter han botten fram efter högre med igen. Här är Adrian Justinsen. Botten var lagt helt attra mina och här för så Danny Sailo och Kall för frispark. Har Björn av tidigt frisparken. Daniel Leo botten. Lägger han gör ut i Vinstersjön. Simon Samuelsen lyfter han fram mot Brostein och Kvaui och har befärd så inkast och halvare Kvaui halvene i Vinstre med igen. Och Daniel ska tacka han. Åter till Magnus Trönter. Och Magnus åter. Så det Hjalte i brom till Jakob Roa och han missar bollen till. Ja, det är hvis man är lite så också så skalt om det är inte en trouble allt inga det är en trouble eller kan från Hjalta och men så tar man liksom en av bollen och så är det väck för ja, annars är det händer inte något särskilt att lära sig. Hinders någon nej. Har inte mal kom igen. Nej, och det är ganska det att du vet det snällt till jätten du vet komma bara roll igång att ena stil för att spela värre och så hoppa på ett land kan hända. För en själv så fällt det men det är TV att det inte på att det är ganska och det som är det är ju som så ju snart för ner alltså har på just det vidare är till att det kan man inte det är några grejer för bättre slett inte så det var ju ingen skala och det är ganska flyger som alltid FM vinner mot den skala det skulle förut men alltså är släkt var ju på näka som helst nu kappen så för igång det tycker att det kommer komma nog flyger underljus lite i början av kappen. Ja, alltså att månader kanske inte är de stora allinon som man ofta gör med. Nej, halt inte och de så i skala de så är alltid att det här faktiskt att det är gottlig och var inte gott det här miss flyger av de rundelägarna som jag var lucka som hjälpt till sig sedan 2 år här så att det så tandreaktionen är det är alltid spännande jag fyllt. Så det kommer ju som för alla från i Möller Iversen för en boll den efter men det spelar väl out så Habe och vi såg ju han sett Kai brukar som recept till ofta länkar sändningar från Miverjene helt fram till podd som ska ligga som snaja vi hade någon till en annan. Ja, men det är ju kanske inte ett okänt fyrbrikt där vi pratar Kai det sätt nu och då kanske sälja över Jonas som träckte lusten ut i högre och så en länka sändning fram till podd som ska så röna snitt av vi är ju inte ska man chatta för det och i det första förrän där runt det där att det blev så gott nog att inte att fick bort först men det enda så vi är någon möjliga eller semira längskott men det är ofta vi att ska man vinna öch vinna något öch här och så är det länge bort på en och 3 meter så för det är det mesta och så hoppar man på att man räkar på och pottfär stöta ner till långrarna och livadlar ner till Bjärstall eller vad det ska vara. Så det är en pastor av koncepten som där brukar. Denny Pavlovic länkan boll fram och har på Brostein av skallar ut från åter. Semir lag där natur chantar en annan så runt att skjuta så är det Simon Samuelsen som hoppar. Räkar en Kajan bara vet att trusta sända bollen väl in i Brostein och här är Mauro Moraleser. Oj. Och hatta var ekvillian vi att ha bäst Malmö överlägen här till och i Distonon. Och han var nog inte längst där också. Nej, det var inte men här att han du sitter Iversen och nu spelar lägger bollen till lägga som attrom och öde här och han kör rennade in att för Daniel här och för akkurat till det både Starsljak som är nervig att han har nog största chansen här till Distonon. Ja.
Men här så jag alltså vi nu snackar de om så här långa sändningar och det kommer en lång sändning och så blir det sin Chubank att fram och så vinner man bollen och så klarar man att spela några här eller två några här och så fär över sin bollen och så lägger han först rum. Så det som flyt alltså vinner och kör för bollen här spel så. Här har man kanske större mån vilja gärna spela alla fram efter. Adrian Justinsen, Trønder Jensen. Och då signar att spela sig av bollen och så kommer en kvar i fodret mittlen och så att det är halva att bygga upp. Ja, och då lägger inte att det vill länka sändning. Det som jag syns som att Mitchell har haft i håan det, alltså han har ju så fyllt kunna rockna ut att mig vill analyse. Rymnar allround mig och så kan man så säga okej, vi prövar att lägga trysta vid de långa sändningarna. Och så kan det vara så vi ger det. Första 20 minuterna så att när här farna så ger något annat. Då att du har möjlighet att budgetera det samma Atlantis dokument. Det räcker som att jag börjar vi ger det och så tar jag det här för att det är en löt här. Och här kör så Sebastian Pinkel så har frispark och i mål Deni Pavlovic. Så kvar vi. Och så en långsändning fram och i Haberbrastein och bollen ändrar så högt med in kör Jakob Roa. Lytter han fram efter vattnon om han har mina och han blir så snätter om vi satt i Pinkel och så kapplar där bollen ner och till Hörter som har lagt han åter till Maynard Maldon och så sänder han bollen i spel fram av mina och här är det så Boris Dorsljak som tar han ner och så får han frispark. Frispark till KU några få meter in i AB halvan här. Det var Ronny Möller Iversen som kommer alla in över att ta det här frispark. Så det man för att vara rätt att han instuderar och frispark någon. Längt fram. Pottklätskar att jag läser, lägger han in 4 och här ständer så Magnus Eilsson. Han var också läser här, vi vet inte om han kunde finna mer på sig, han sa kanske skulle se. Ja, men det tas med också mer om det att alltså jag har väl en måte väl veta att det är som regel poddar sikta efter allt han är. Ja, han var för läser. Ja, och faktiskt lite tvärmans ute i ska man säga att där öken där och lagte pottarna lite men spårningen om man kunde att titta ner så ganska. Ja, nej nästan tydligt då. Ja, till lycka vi men himla att det är ju gå en 4 efter så var den var alltså man rann normal. Kan gärna få bollen in i Brostein så har och så är det Ström att få bollen nu. Tur att det Brostein till är om att Lukas Chalaman eller för en värda frispark. Till har dömt till Stankovic. Ja, så det kommer det inte tvär jag på pula ett and läser här. Ja. Så spårningen om där som manglar in i mittfältet att onkel är tattar upp på ska man säga Malin och Jobbiar att kan lite och attaleta när så bollen kör bort som man ska söka in i motor här som man räknar vi Allen Schem. Här kommer så frispark John Haben. Fram efter Jagersjön han själv. Ja, så blev frispark till HP och halvare Kai Holvenen höger med Sebastian Pinkel får en kall. Och det är ganska Adrian som ska ta den. Han tar det stått till Trent Jensen. Höger med till Jakvarova så stryker fram vi. Och så stackar bollen helt om han har backlinjerna. Kan gärna få han sentan center utfra. Har Björn sentan in åter. Helt under Brostein och så svämmar bollen mittenvinner och fortsätter och för ut av bollen och häver inkast till HP helt framme och jag visste mig. Så är första målet kom ju här och det är Clement Olsen nu har lagt en så 1-0. Ja. Det där är jag utväldigt mot Sorgna att ha någon spark skalla bollen i kassan. Så första mål gör. Ja. Och här är 0-0 och han Björn Reina och så fick Trønder Jensen ekvilielt och Anna Gola Korste och det någon hesa för till Semir Hatsibulic. Och Trønder han får mellande flera för om sig själva så han fick han ordentligt stöd. Ja, så jag kommer så svart han kommer fotla för Trønder ska alla och att här är att öjla vanta mycket tackling här. Helt och ser han inte lite bein ordentligt fram men ja, så är guldkort här har varit ancha det var så ja. Frispark till HP och mycket vattle
i halvene. Det var tidlig stått i alt til Magnus. Og Iverom til Adrian. Han regner, vi hørte noen få at han var av bolten, men han tar sender ikke hver og overlea. Og enden malspark til KV. Ja, så har vi haft det frispark ganska framför och allops halvene, så att där ofta sett han igång, alltså inte en boll beinledes in i fältet då är att det lägger två där samman Kajen utan Iva stinnar i loppspelen så rönnar där lyckas man flytta bollen och så kanske få en 4 i area att lov. Ja, här nog så fitt av Askvaren här så vi sitter inne i Västra Skoil och sitter han sånare parstren här fitt av klaxingen. Och så det eisen näka av falsk in i hobbyhus någon. Så jag synter av falsk kom i Ugondadal i det. Och här så spaltar ju vi 20 minuter för att kötta vara spalt. 4 helming av 4 halvlek och här är Anchamal kom igen. Och som helt kanske också jämnt då aldrig vi kan säga. Ja, det blir jämnt då. Det är alltid kan säga. Och men det är som vi nämnde ganska börja vi att klaxingar var ganska valt att brukar mer länka sändningar ska man säga att det är ganska attraktivt av ett lånt här. Vi vet inte hur jag haft bollen ska man säga i mitten så in att jag och runt och spalsar eller funnits öppningar så kort framåt men akkurat som tar så stönar vi så att vi så joggen gång att vi långa sändningar men här uppe spelar där så. Ja, och så för att Kajarner i all upp men det enda vi att ha Björn få bollen borster. Ja, det vill säga han har varit ute så det blev inkast till Hapen. Och till att Johan Rowan till Trent och så sända där botten fram och mina till Stankov. Och han har haft handen att hjälpa så det blir frispark till Kvar. Och att mål så Clement en affär så han för ett du gitta skadan gör till och 2-0 en så i mål så. Och att inlägg flott mål ett att skriva så. Ja, så han teker vi här han släppte. Ja, Karber. Ja. Det är otroligt. Men det är nog svankt ganska ett land säga. Men det är inte säkert att NSO Ira Liman ska räkna vi gör. Ja, och det är väl en distributor ganska nästan ja. Ja, Charlton där favoritter kan man nog men. Ja, jag vet inte väl troligt att det är mittelment. Där har vi gått så är styrke av som blåson som man kanske har säga att det var ganska nej för jag kunna vara vi så att där har varit lagt väl från landet kan ses. Så allt det första hotnarsparket så KOI och till Jan Spjartalus som tar den. Nu tar höger så snära in västra foten och här för en Maron Kott. Kan gärna få bollen missar ut att Johannes. Så sänder han lockt in 4. Bollen stöcker ut från att det blir inkast till Kawi. Inkast till Kawi. Och det blir tidigt stått till Semir. Han färs nära så han sänt bollen in 4 till och så skorar de! Kawi lägger sig 8-1-0 och det var ett fint skott från Boris Dosljak. Fick bollen in 4 från Semir Halsibulic. Tog han ner in i Brostein och står passar Leser. Snärrar sig då och sätter han vid en gång skott i nätet och här är 1-0 till Kawi. Ja, men fantastiskt flott mål och här är att först att man har spark där varvar bollen och så ja, att det öliga väl skor är här. Och så att det här var volt ner och så kommer en 4 åter han får lyckas som laktan från varje spelaren dreja sig och knallar ner i handar så finns det alltid tvärs över som man säger eller tvärs över kanske skulle ha på verkligen häst för vi tattar så inte slappa vända sig men ja då är det gott mål från även det var snö ner det ja vi måste lära oss det ja Boris Dosljak hade han Dosljak ja och så är det Simon Samuelsen som är på bollen Mr. Main. Centrar han väl in 4 men bollen ändrar inte Mannen Meinhardt. Ja, och så Meinhardt och Kai Malnon kommer ut ur Brosteinen och ska så sända bollen i spel själva. Och längsändning fram i jack och ja. Malmar Jahape kom så uppå i den här det här småspelet utanför Brostein och fick spaltbollen ut ur Brostein och nu är så bollen dömd ute Vinstermin Hape över inkast. Och det är så nytt inkast till Hape. Och som är vänstersöje som Janne Daniel Johansen.
Här var Johan Spjartal i högster. Så är det Trond Jensen. Så är det Stankov. För bollen visar. Han stack Allen från honom. Kajan sända bollen fram emot Brostein Johape. Och här är Taiter ute och häver han. Och Hjalte Djurus iver om till Magnus Eilsson. Och Hjalte till Jakob Rowan. Ja, vi gärna bygga upp här efter det vi tar man attaste spelaren någon. Så där kommer fram och han i halvorna. Adrian Justinsen högre med räcker in efter. Räcker väl vid botten och för nästan prickan fram i mitten Kaja-läggarna. Stankov. Jakob Rowan. Prickarna framåt här. Alexander Stankov för att dra backlinna och häver bollen lägger han från sig till Adrian Roma kommer in i Brostein. Ut i Borre till Jakob Rowan. Han vill all öppen och han kan se där. Fryspark kan ska till haben. Så är skora Aje första mål i bästa delen till 6 lagt 28 och Minar Olsen matchet. Ja. 13:25 minuter. Ja, och alltså NSO i 8-2-0. Och i Sore och P6-38 1-0 mot Ebestreme. Och här är KU i 8-1-0 mot AB. Daniel Johansson ska täcka frispark till AB och domaren han tänkast vi spelarna om kvärt och löft och kvärt inte ska gerast så brukslar han. Och han tänker att stått till Adrian. Och han räcker bort då en kajläggare och så får bollen ut linkas. Ja, som vi nämnde ju Anne, alltså det tar frispark stått där en öle går stå här man kunde umända sig att bara få plocka bollen i fyra med och det var fantastiskt och gott inlägg men det var utfra Eltan och bara simpelt just det att där har valt att spela stått kvar i fyra tror jag att det där Torres har att ta disten upp in i här mot klaxingen och ska man fält nu. Och så missar Habjörn bollen ut av vattnet och Eknar i halve och inkastlig KOI och så är frispark. Och Magnus Eilsson gör frispark mot Johan Spjartal i halvtid. Helt nere vid sydlinjerna. Nej, det är inte Johan Spjartal. Att det är nummer 9 Tamara Potla. Ja, Potla ska. Ja, för det Magnus som för öl harst och i Potla ut vid sydlinjen. Och här är spännande att säga som regel inte för harst, inte ska frispark till att få där Potla väck från målen och nu tar man ge frispark så väntar ju allt och hött ja och nu är det gilt möjligt att få gott inlägg här och lägga tryck och hoppa in. Där måste stanna benen och i alla flesta förrän det är lyckas stöver. Ja, gå stöva, tja KOI. Vi näkvån huvudstärskon mannen. Och domaren brukar nekva tog på att tossa vi spelarna om hur där skulle uppföra sig här i samband med frisparkstöver och det gör han eisen nu och så brukslar han natter. Och detta kommer inte så högt in fyra men det kan gott bli till hotna spark och ja. Det blir det eisen, ja. Ja, men här är det Johans att och vanligtvis säger man att Johans är ja, han som levererar så det bollen så lite där det som ser reglerna lite väl men inte akkurat det så för nog ganska siktan efter en man skulle ränna in från omperstoran in. Så kommer rätt gott hotna spark och Malmö har berönar affära efter bollen och vi vet inte man fick knickvannar under han bollen får gå sur ut om i hinnan någon och det blir gå sur till inkast lokal. Så mäster har han haft hanten och så släpper Kajarn efter i backlinjen av och över. Ja, stuncherna alltså. Ekviljan är vi att Kajarn aktivt över Ole Paulsen som häktesliga snätte sig läsan här ute i. Ja, jag går här och han gick upp och han ser och han är ja switcher finns ju helt vi här men till och med ett fantastiskt gott inlägg här. Så kommer åter ett inlägg. Han björnar under trusten nu och Kajarn vinner bollen åter varvida truste och så vi häller någon till nästa man. Bollen är färdig tur att det Brostein och kvar färdig nu. Kajarn varvida bollen. Johan Spjartal. Så kommer Simon Samuelsen och tacklar och bollen blir ute. Nej, nu hade vi nog se att det är KU som sitter center av det någon häver hape och stått och körde. Ja, och det är så att det är ett fantastiskt gott inlägg här och här skulle du ganska
bollen färg i kassan här, men nej, som du säger, köjarna har liksom tidigt det var öle ja, och jag hade att det blir vi ganska köjarna så låt i hoppar när här var bollen ska man köra fram eller vet jag fick alla såna män på plats och så låta bara hoppa till där ute och så har ölen kom för länka sändningar fram och lagt trusta så den nästa boll var avvert för kvar. Ja, så så där Daniel Johansen sänder bollen framåt över de är hade han varit ute. Så det var inkast lokal vi. Inkast till KV. Och ja, och så det har Björner och tar finna Danny Söyle och så gjorde vissa så och så kom en sorta stanka som förfärdar bollen in i bröststenen, bollen stöcker ut från att och kvar för nu. Det var Daniel Johansen, men kan gärna komma mittlen och tar här var bollen in i vattnet. Missan har Björn få han, här var de inne. Till Sandra Jensen och tar läggan helt att till Malmannen. Tighter. Och så där Magnus Eilsson, Hjalte Juros. Jekon Rowe Davisen, Hjalte Atter. Så en långsändning till Pinkel, men här Hörter Hackren, så det Stankov jag har på som är bollen. Ut i vänster så till Daniel Johansen. Vi är till Simon Samuelsen. Och han släpper så enormt den första, men så är det nasty här och bollen för ut och är klar i genom att det var inkastet låtna. Vi får så Jan. Halva timme färden, 1-0 till KI. Målet gör det Boris Dosljak i 21 minuter. Annars så skala Brent straff i Göte. Elias Bjarkar straff sparsen från Petterdam. Så ja, som du nämnde, det var kanske inte bära. Nej. Det bättre straffspark här. Magnus Eilsson sänder bollen helt fram under målet och här ständer målmävaren och teker han. Så det Stankov. Kan gärna få fädra bollen. Och sända han i bra i halvorna och här är det så Hjalte Juros som färran och Hebran och spelar han frasar till Magnus Eilsson. Så det Sandra Jensen, Stankov, Jekon Rowe. Och har Björner röna att bygga upp. Gott inlägg och gott väderspecial i Eisner. Rätt det högerskjuter är det mer vandamikler Habjörns. Att man sparkar ju Habja. Men spårningen om där spelar välja att spela bollen längt. Att det har inte stått kvar för han och spårningen om där pröva att ta bara och ta slagsmål in i fältet. Ja, Anchen färbolten här. Danny Söyle. Upp och så väl in för det. Och kan jag ner. Få han. Ja, och tack för det och så kommer vi där bjuda Lorstarnon välkommen i Gundadal till första omfär i landskapets ny fotboll i år och här är det alltså HP och KI som testast och här är det spalter 32 minuter i förra halvlek och KI är 8-1-0 mot HP. Målet kom ta 21 minuter var spalter och det var en av de nya utländska spelarna till KI som sätter han i nätet. Ett gott mål som Boris Dosljak skedde. Och Jonas, hvis vi vet helt stått skulle hon ta samman om med sig här första gåva halva timman så har det varit också jämnt halvtid men kanske vi har haft särskilt att han har mål kom där var det kanske varit vid blodan. Ja, jag håller det och hittar efter runt och annars så hade Karin tydligt det någon som är gott skott som tar det Björkar där har haft en hettar av Astangela så att det här Lia Lutsen framför och ska man köra mål annars ute av vattnet kan man så säga att spelet är
någorlunda ja, bort, men kajärnar till kvassar vill det helt. Ja, och annars är de all kommen i öron diston, och vi vet att NSO ger 8 i Trondheimsveien mot Sorjalinon 2-0. Ja, Clement Bergman. Ja, Clement Olsen, ja. Och att vid 6:30 vi har lagt 8 när jag äger mot Epistreime. Ja, Manuel Olsen. Ja. 85 minuter, och vi vet eisne att skala och bränt brottsparsk och i Göte mot Vikings, och här är så 0-0. Ja, och här är det alltså HP och KI, nu är det inkast till HP, framåt och KI har vi högst med en, Jekvan Rowe Davidsen ska kasta, och han skimast framåter och atterätter och till Suyes, och han hemprast, och nu kommer det så kasta, han finner Stankov, och han hever så bollen chassar, är runt ett truste, tvär KI-görar 8 man, bollen blir lagt att till Trond Jensen, och HP, han har mine, lägger han ett gör diagonalt atterätter till Magnus Eilsson, som är nödger, och i Miverin samma vi Hjalta Djuros i det. Så det är Adrian Justinsen, och HP, för bollen ner högre med en centra väl framåt till Frank Pinkel, han fär bollen vissar in i Brostein, men bollen stöcker allängt från honom, och ända ner av Meinhardt för Stävinon, Meinhardt och i KV Malnon. Jag kan helt stått nämna här som är jag Vattnon. Här behöver Tait Jesson och i Malle, ute är Magnus Eilsson, Jekvan Rowe Davidsen, Sebastian Pinkel, Daniel Johansen, Adrian Justinsen, Dan och Söylem, Trond Jensen, Alexander Stankov, Simon Samuelsen och Hjalte Djuros. Och Jakoi, Meinhard Johansen, Denny Paulovic, Ronny Möller-Iversen, Johannes Bjärstaloy, Paul Kletskär, Hörter Askam, Jakob Andreasen, Boris Dostjak, Semir Hatsibulic, Johannes Danielsen och Ole Paulsen. Och Habjörn missar så bollen av Eknar i halve, och Kajarn vinnan och rekord som kall till Jakob Andreasen, och det blir frispark till KI Nakamiskais och Habe Halvenem. Spalter 35 minuter här i förra halvlek, och alltså 1-0 till KI mot Habe. Och här är nog så fitt av Askvaron och i kontadelle till hentan här testen. Bäge av Vigandi Askvaron och Klaxvik som fyra stora parsider här under Västra skolan, och så är det Heima Askvarner som fyra stora parsider in i HP skolan. Så väl in 4 där här frispark bollen ändrar helt in i måltegnen, och HP är rotta borster. Jag hade det Hjalte som fär sent bollen borster av Vandalaj och ut av vattnen och inkastar till KI. Och Teresen här nutche venstre backren helt onker Ole Paulsen som teker inkastem, och han tvåder så bollen från sig till Ronny Möller-Iversen som är nutcher spelare till KI. Så kör vi han här får han för väl ut i borre och sänder bollen i 4 och Happe Malmö fär akkurat nevan under bollen. Och Kajarne vinner natter. Jakob Andreasen hever han, spelar bollen framåt till Semir. Habjörn Reinar kommer i mitten, där gång strilte Kajarne hava bollen och varvaitan och är ute i syne. Reinar släppa om man i backlinjen och få center för dem. Så ettnast Habjörn får fätra bollen, men där spelas här även att bana vägen. Kajarne lägga i väg åter, så Reinar Habjörn sända bollen fram till främsta mannen med här tryckte och Kajarne 4 och tar få fätra bollen och sända dem mot Habbe Brosteinen. Och så ändade vi att domaren och linjevärden komma efter att här i Rengstöva och frisparklappen. Ja, men det var öliga god löda till Kajas. Där här var tröster uppe och kvar har bra vinna bollen, så vinner där bollen att det bena vägen för att han ner. Så att så mynt ner så kommer ett inlägg här, tycker alltså han tar inte sig ut och för boxen ner. Och det andra öliga god inlägg vi tar ur vänster. Där förra var Olle Eistensson. Paulsen fantastiskt inlägg och bollen vill hetta av stangen, och här kommer så ett gott inlägg att men tar inte vägen kommer ut och för stigen väg. Så det ja, inlägg som öliga god till Kajar vänster. Liväl. Kajar ner åter. Paul Kletskär vi är en till Semir och långt ut till Johannes Bjärstaloy. Karvel Jakob nu, och så kommer backaren fram vid Huxen. Och så får in en sändningen om här, och så kvar Ungen akkurat klarar, och så kommer nästa chanser, och så skjuter där, och så nästa, och så första Ungerna. Oj. Aj, så tar chanser Kajarna, alltså har Björn ner spalter där, och tar det bara häpner att det inte blir 2-0 här. Ja, där Reina och Atlantis där synd att det här bollen, det är en fantastisk älning i mitten bakom Iver här vi såg här, så gott nog skott till Eistein och här korrekt Semir ständ här och Reina bara styra bollen in, men det är sån här Boris Dostjak var som är nervig målskytten, ja. Okej. Men jag också säger att han Elvin som kommer in till den förra chansen här. Det var helt fantastiskt väl spelat. Väl rund och väl sen allt passar akkurat som det skulle vara. Och det är sån ting som häver ett boll man får in att han och alla på. Men alltså Kajan här var månader bättre nu, så stick kvart 5-8 minuter. Att det är allt vi kunde se.
Ja, jag hade kunnat säga att han har också jaunar kvart första 20-25 minuter så har vi KU vi Lodan och tar ohäpner att här inte har finns mer än ett mål hade vi kunnat se nu i släcker 4 minuter är då spalter. Ja, stånk och utlägger. Tvärfärnar hade vi då. Ja, ena för stånk och ena för tvärstånk. Ja. Så Röner har vi åter, bollen vill center fram efter höger med igen och tar få inkast. Jekvan Rowe, tvåa bollen fram till Sebastian Pinkel och så är Vettra och det var det skott tar Vettra för det. Men till lukt till bollen är dömt till KV. Ja, och så har vi den haft bollen jag kan skall borsta för så syslöt nämns så har bollen lucka nästa som kommer men tar ju vanda mycket. Nej. Jag hade inte gjort att vi kan komma och näga som menar det var att det var att andra väg. Onkel tacklingar av bant aren't det blivit till en målmål men inte en sån här se häsen ska in, ja. Och kanske headaren så förra stund där. Här kan man sagt häsen borde för in och kanske sen här vi tar det bara för något så gärna. Borde kanske ice för in då. Ja, Kajarner missan här Amine. Udavatnon inkastlaben. Jekvan Rowe till Jalta, Bojare till Magnus. Så det Daniel Johansen. Vänster med igen. Magnus åter. Och Jalta till Jekvan Rowe. Trönter i där, men han spelar åter till Jalta i stegen. Och Myberganer sända så bollen så i mitten och så en goal lång sändning fram till Adriana. För bollen vissar om han i Brostein att backlinna och så flatt in 4. Här är Ronchen har vi no knappar det här akkurat här. Det rundes in här. Ja, men det är det öliga väl uppbyggt och alla där så har Björn där gott hål och spela boll där ser ut och så öliga neckvon men gott försändning. Ja, och så knappligt så möjligt när och så kommer en fin sändning till Adrian som har gott plats och troblar det ganska vi inränning så han räcker inte några time som ränner in och i mot målnar men öliga väl spaltande han så väl tidsen i och Adrian och så manglar det bara att han räcker en av vi lägger in innanför hem. Det gör jag så inte. Då att det ganska näga vi att klaxingen har varit ivrig och ansande och ju very personal. Frysbarsk här till HP. Näga mest kvar i halvene ute i högre så igen. Och det är nog Daniel Johansen som ska livra attacka den. Vi ser nu vänstra benen så tar vi det så insvinka Frysbarsk. Ja, och Kajan flyttar så syna ska man köra välja längt fram av vattna och illa framåt. Ja. Så detta där sjön det åter. Väl in 4, men Kajan ska la bollen ut. Och här är det så Ronny Möller Iversen som är första ronden. Så då har Björn som får natter. Han blir center framåt och han vill skalla över ner till kvann. Ja. Så detta vet som att det är Pinkel ganska här. Ja, här var nog domaren säger så inte. Nej, jag hade så det kommer in när det ser och så just man kunde få bollen där alltid. Nej, kan ju inte så ska man kan få spela det sagt alltså. Ja. Bollen så center Iver till Magnus som ska lägga in här. Men nu bollen här och här är plats mitt i mitten nu med den här bollen kommer så ner här och han får nu och kommer ganska center skriver nu han här. Så utlägg ganska vara mer öxmoderax men är det ganska center men ganska da mera till eller det ska oftast mera till än att det här. Men det kommer ganska lösen skrift nu annars så inte så kommer ganska in då som inte återparten lösen här så missar balansen här. 2:41 minuter färren och i förra halvlek kan vi 8-1-0 mot HP här i Gundadelle. Så här för att stittas till halvlek. Och det blir en liten stäcker efter den här sammanstöten och nu är det klart att täcka spela upp där. Och utspelet kommer här i våra HP-halvorna. Och bollen ändrar att det inte har på målmannen. Jekvan Rowe till Hjalta och vi är till Magnus. Och han sänder så bollen i brom till Jekvan Rowe Davidsen för Romina vinner nu. Sänder han efter gör ut till Adrian Fixt. Räcker han vid bollen ner högst med in, släpper fram vid det första. Men så släpper han 20 så är det där flera utan om man.
Och Kajan har bollen, Jan Spjartal hever han hinner med, man färger relja hemmer alt ånden og misser bollen ut av vøtlen og Happy hever inkast. Inkastet teker Daniel Johansen, stått atrettet til Magnus til Hjalta. Og så gjerne til Jekon Rova Davidsen, kommer fram av Mina Vinon. Og Ivast stekker så av, spiller stått innetter til Trent Jensen. Og han legger han stått diagonalt etter gjør atretter til Magnus Eilsson. Hjalte Djuros, Trent Jensen. Och så en sending framåt som var attla till Adrian, men Ronny Müller Iversen var i mittlen, fick kvättra botten, skulle sända framåt till Patle Kletskär, men sendingen Edna i stitche och har Björner färra stäv på botten. 1 minut efter av förra halvlek. Och har Björner byggt upp egna i halve. Nej, heter han själv Dan Usaile. Och så är det Jekvan Rowe, lite bolten iveretter till Kvann. Ja, här är så Jan Spjartal som ständer där som bollen kommer ner. Han sätter fot mot han och han för högt upp i loft och han kommer ner högre med in. Och här är det så inkast till Happe. Där var det tidigt på vägen till Pinkel. Helt fram ju i högra hatten för alla backlinna. Centran i 4 och bollen inte blir ute och här blir det hatten spark till Happe. Hatten spark till Happe. Nu tog in om att vara ute. Kanske 1 minut till att varva lagt det rätt. Nej, jag tycker det är man 1 minut. Jag har inte varit större stäcker här i för alla jam. Adrian Justinsen ska ta hotna spark. Lite väl i 4 och Kajan är högster och så vill det bruksla 4 fryspark till Kaja i allt igen. Ja, 1 minut lagt det rätt. Ja. Ja. Därför en halvlek så Eje 1-0 till 6 det Maynard Olsen. Ja. Och här vill Rolla kvar i löten. Kaja ska ta målspark först. Jo, det är kallt, men det är gott att det är god lösen där så tull ju Arnon. Men det är kallt och folk är lätten väl och det är kulsa här i kultanon, men det är gånger nog. Jo, har Björn för så i alla upp, det blir ett av det ganska och det är Adrian som är SO inte Johabe och han sprutar väl i jöknon högre med och han får kanske att ha någon sparkat rätt. Det är så absolut det sista som händer här i förra lägen. Och Daniel Johansen ska utattacka vid sin vänstra benet. Så för domarna då så vi en spelare. Domaren är också, jag vet inte, skolmästaraktig eller så där så någon. Pratar kanske om. Öliga så där gör vi det inte så där så. Ja. Vi skulle hålla gåvan sig. Ja, så det är en annan så jag inte kan förmenande som man säger. Ja, men det krävs säkerhet. Oj, yes. Nu får andra snack. Ja, nu får ankron kall. Så det är gott nog inte mynt men det är ofta vi i hotnarsmarschen och det är ofta här domaren nu liksom trackar till och sagt menar eller bidar skicka sig ordentligt. Så vill han tälla 2 år och Semir Hatsubulic och Magnus Eilsson. Ja, det är det nog. Ja. Så är det. Magnus Semir. Ja. Och tar få Lisio påskriva. Ja, då Semir hever ju finns jag guldkort. Han har hört på er. Ja. Så att ska vi resa in i världen ta man det kommer här till men ja. Men det är nog så mer vi har något sparst att det kommer kanske att in i fältet nu att det första får bara stort. Ja. Högt och väl en 4. Och han är om affären ett ta när vi. Största chansen jag har på han kommer i sista sekunden. Men det var lycka vi. Ja, men jag också att det här kanske bara kommer till det här nystöv att det var prövat att det har fryspark hot någon person att pröva att spalta stort och så ser vad ska vi ta kampen och så hot någon spark kommer upp och väl in så kommer öle väl in i den klumpen här. Okej, man vinner första bollen och här han blockerar den då. Ja, jag hade hört det som Bjärkar och stryken där. Ja, vi väl kan han för ner och tackla stank och så annars är bollen alldeles för in. Det också är att man ser okej, Kajan är ganska större och starkare och allt det en vit kan man säga. Men vi kvarsta är så små så stort i hotnarsmarschen inte viska färs in och ta det snopp och vinner första bollen så har så några fälts runt om här som du vantar bollen och ända för kan detta ner så i rock vi hugg på nu över så har Björna så att hade blivit vanligt mycket kanske hotnarsmarschen det är så som har Björna haft överhuvud men Kai farväl till Hallaxvänner uppe på när Leslie. Jo, det är vi samt om och har Björna kanske kunde vara
Fäcknas om att stående kör värjen ner till var kajerna sin träffnar så högt där finns ju gosse kanske ett mål av träet och nu var det omräpp att det blev 1-1 här så här är inte avgör som man säger och 1-0 till inte värjen så än att ha Björn kunde ha trunna att här var så att spela för det sedan hålla men kanske samma om till Kai haft månen här i för hålla men inte så stora månen. Ja, månen inte vi är så inte men alltså hittar vi det att Rönton eller de stora målmöjligheterna så halta jag Kai det grejs ni 8 och att ska man säga parametern och men som du nämner alltså Kai kunde ha skorat till 2-0 Latvia och men hiven att har kunde Latvia ha jauna nu här helt mot ändan att när 6-4 mot vår spaltra så det är alltid det att det är ett ena målet det kan och man häver en känsla av att vi har så för en Kajen har vi tagit där vid 2-0 men det är så lite att ge ut det ena målet ja så att nej, här är absolut inte allt värre att överhöver alltså för hoppas vi kommer det och Kajen sig vi himin att det är väl nog till vi average och för last så det är alltid något ting man rönnar rätta och särskilt vi väldigt bara Kajen det kanske särskilt ut i Kajen så vinst så att det tar kommer jag nu vi Adrian och själv jag kan roa så att så spårning om man får nå såna Einstein och nu unge Mavrin att man får nå gå en stol för sin Eversen framför den och om jag när min kunde stola synda mer ut efter till vänster för jag lockar ganska och större mån tippa att hålla som var för kom här men det är sånt ting som små ting som där alla sfärer just det och hålla. Ja, och har stått hur till ständer i Örondeston och ja, här vet David till att NSO gör 8-2-0 Soria. Ja, och Klam Leipas där skorar i första mål. Här är alltså 0-0 till 0-0 till, ja. Men det kunde vara 1-0 till skala, där har ju bränt ett brottspark. Ja, så kunde vi kanske säga att det är 0-0 till ganska. Akkurat. Och det är Arjun så. Ja, här Arjun. APO 06 Väster. Ja, vi söker här, vi strömmar ju desten av hemmasynne, så tar reisen till och nu är så hattar punkter så jag från desten. Så tycker nog välja om det hitcha eller losta eller bäj 2 och vi vill åter ta och spelarna komma vattlen här alltså halvleker i kontadel och sånt så är KUI 8-1-0 och titt hänga bara vi och vända åter och vi vill här ta och i sätten halvleker börjar här så gör vi så målet om näkar i väste och tar vi en sjunde minutt. Gott mål Johannes så tar vi och hade långt färre men tar vi Semir hade ju så lejan in och är både störstliga kan ta han väl ner och snärra sig då och sätta han med goalskott i nätet. Ja, och stått att när så det här stången här. Alltså Karna vill öjla att vi. Ja. Alltså 1-0 till KUI och header halvleker i Gondadalle. Vi tar oss spännande det.
Jo, tack Jakob. Och här är han akkurat Bruksland sedan håller igång Alex Trolaj domaren. Och här är alltså 1-0 till KUI. Motor Happe och här är Johannes Jakobsen i helt ungen nutcher spelare kommer väl till där så med 22 som var ju förra halvlek. Och Happe har finnit frispark här och i första minut och i sedan halvlek och i vänster så igen. Och Adrian ser ut att vara med som ska ta det här frisparket helt ute vid sylinjerna. När kan mitt och KUI halvan. Ja, och att det flyter KUI rymligt längre fram. Så här är nog applås i attan för kan man säga. Ja, vi får så tjå om tävla några ränningar inom. Spurningen då vänstra skulle till ner från lagt alltså som. Ja, ganska. Och han lägger han väl in 4 och Kajarner skallan ut fram. Så är det har Björnen som räknar hinner med ifrån få bollen in 4. Men sendingen version no go in the brostan och KUI och nu att han för backlinjen. Man sparkar KUI. Men alltså vi kunde vänta vi sitter ett mer ska man säga aggressivt habelig här från början av Örnhalla. Ja, det skapades här grunden omkan ordentlig chans. Kanske att det alla sjuste här att ha spark. Alltså är stöver här där kommer jöknen men alltså det blir inte den stora möjligheten. Det manglar lucka som det så står och spåringen är runt där. Jag har inte ringt eller jag tror att det som ganska sparkar konsekvent längt alltså det frispark och annars det blir det snabbt men i hela tiden att man kanske torra för långt fram vad och lägga tror att KUI tar det. Vi inga större short men annars här har vi väl säga KUI sälja ganska öliga typ så börjar vi att det spalt ölen eller spalt och vi långt sändning och så tog det kanske distant härifrån. Så där KUI Jonas Bjartalöj lite bollen fram lite på plätskärm men Magnus Elsson är så här och han släpper av bollen Karan och Teo och här är inkast till KUI. Under västra skoili högre med och det är Jonas Karlsson Danielsen som ska kasta in. Och han täckte stått till Jans Bjartalöj och så väl in 4 och här får han så har vi hållit det hjälten så har som för fått under bollen och så omvägs får där så bollen att till målmannen och han är längst spark från har målmannen Ivra Kai Holmenham. Paulovic i Miverina som är nutcher. Han kvar bollen ut av vattnet. Har vi inkast. Jakman Rowe. Teget av stått till Trent Jensen. Att Jakman Rowe. Och Trenter. Så är det hjälten till Magnus. Vänstermen till Simon Samuelsen. Han är vid Daniel Johansen. Vi ser. Nu är det Daniel. Där blir inkast Lahabbe. Inkast till KUI. Så i mål kommer jag att äga Epsheim Rivjana. Mot ut på 6-3. Ja. Ja, det var och ja. Det var Meinar som lei på 6-3-84 läge och Sonner han själv som skorar i Landskrona, Rekvi Nilsen. Ja, ja. Det är ju bara en tjej bestämmer. Ja. Ja, nej. Och 13-84 minuter. Ja. Så där Adrian Johansen, nej Adrian Justinsen Adrian Johansen, det var något helt annat. Ja. Och det var en splat att toja andaliga böcker han till Lockshort Strandingers with minst. Oj, så. Ja, här är så här är det står om den här bollen och KUI äger inkastla frispark kan han bli till. Ja, för frispark är det Jan som för 2-1 vi hade under bollen så här och så vidare så bara fält. Arthur ska ta frispark. 4 minuter farner. Längt spark fram i Brostein Jappe, Hjalte Juros. Och så är det Paul Fläskar Jan KUI, lägger han ut från till Ronny Möller Iversen för att backlinjen av bollen. Det var hot någon spark till KUI. Nej, det var det inte. Det är helt att han kanske kom i mitten här men man spark labe. Stankov hade under bollen och så ser domaren till frisparklabe. Stankov i ro att ta det kött. Go sending från honom i vrån till Simon Samuelsen. Vinstre med så räknar han in mot Brosteinon för att dra backlinjen. Flatt in 4 och har Björn Foss skottar bollen och det är Dan Söyle som renser i skottet men han väntar inte ordentligt rätt ut i han skjuter.
Nej, men här kör Habran väl några att där är det ivrig att få sett bollen och stäa och så kommer en fin sändning från Stanko här. Och så man för så att de back och lägger ut från och Dan är ju han väntar som kör. Men det ska man vet like fan eller gå han ska jag slutning men är det väl alltså från Habran med att onkel kom långt att från ska man fälten alltså lagt en långt från och var tattar på mål alltså väntar mot mål och eller riktigt kör några vi en såna så skottsmatter som Dan fär här. Ja, så där kvar. Ronny Möller Iversen sänder så bollen fram efter till Boris Darsljak, målskytten i Desnon. Och han sänder så bollen in efter till Semir utifrån åter. Och så det är sån här Olli Haltje, Paulsen. Har Björn få så bollen ut ur Brosteinon, Jakob Andreasen Chokai vinner han. Och så Rønne har Björn kommer mittlen och får Fetros ner bollen ändar att Remine. Kajan är vi evaluate här vi falche Amine här var bollen han var lagt åter till målmannen Meinhardt längst spark från honom Iver och Habi halvorna Adrian Justinsen tycker han ner spelar så in efter Trönter Jensen lägger han så ut efter räcker i bärs en målläggare eller vad det är så är klaxingen om man får stå på bollen han kan ska väl dömd ute och inkast också igen till Habe till Ticha Trönter Hevran så då Dan i Söjle Iver till Magnus Eilsson kommer fram Amina och Valtnon så stäcker han av innetter till ända ner Dan och Söjle som upprunalig RB1 och 4 spelare men hur några för det har Sundaland och spalt och nu är ner och så en lång sändning fram efter högre main of mission och med när Habian nära den bollen och här för flagg och kall och spelare och kall och bollen ligger efter och spelar fram Kajan här han sänt han fram efter och Habi halvorna Malmön och Habi kommer längt ut och Brosteinon har bollen sänder han så fra sig till Magnus Eilsson Räcker ut i vänster sju bollen kommer fram Amina vinnon stäcker så av och så åter till mammanen Ted Jesson och han räcker framvis utanför egna Brostein och så där Jakman Rowe som häver han högre med stått till Alexander Stankov åter till Jakman Rowe och så där Hjalte Joros och Magnus Eilsson en tvåsändning från honom högre med ligger väl åter så är Adrian Justinsen och räcker center in efter bollen och släpper sig inte av bollen no shot har till för pottlemitten så bollen stöcker RV har Björn här framvis och Hjalte i brom till Daniel Fernanier är helt ute i sjölinjerna så där Magnus lytter han fram efter vänster mägen här för Simon Samuelsson efter bollen fått lära för spelaren som stått fra sig till Daniel här kommer så Jan Spjärtal i mitten bollen är dömd till KAI också. 3 minuter farner eller 8 minuter farner där i sättna halvlek och framvis 1-0 till KAI mot HB. Och så där Stankov. Björn är inne i KAI-håll nu i bollen spelar sig ut efter i högre syn nu. Och här för så gick man Rowe fotlar för Johabe efter bollen stäcker han helt fram vid hoppne släpper fram via KAI-lägare Hesen kommer att troja till KAI-lägaren KAI vinner så bollen men domaren ser frispark och han ser frispark till KAI. Ja, det är Einstein Olli Einsteinsson Paulsen här han öle gott värspel han lyckas bara få in med för vunnit bollen och så Maja Roger frispark mot som färran ska man vänta när ska man negativt stöd till henne. En lovande debut när helt om det spelar. Det är helt okej alltså. Så det var löte ganska förra som blev utspelas inte men Maja grund och att hjälpa mig inte nöktant ut i Västra Borgare och så här är fabelaktigt inlägg till en headare som så ända av stanchen ja. Han har vid det sen ser vi eller framåt att han är nu här i början ja då det är så rich när han släpper fram via modlägaren och färlagt den för dem. Ja, och mer att man är fregen och alltså man vill sluta ena för tuffa ganska men man tänker låta lucka man försvinner sig själv och gå in i röver alltså det är så fint det. Ja, har Björn är ganska mer av bollen nu äntar här var vi ju löton och i förra halvlek men där är alltså 18-1-0 och då kanske hottar spelar sig så läs att det är Marvi. Jag hade det inte jag kvar akkurat som jag har sagt och jag vet hålla främst som en lång rätt så välja vid det som det hade inte det och jag hade där till någon det samma som det gör ju i förra halvlek så att temat att jag har en era så missar där bollen med Schillinger Kajaner och så Trönter Jensen tacklar vinner bollen åter Simon Samuelsson
Og han lägger bollen helt efter till tight och i Malmö. Og så det Jekvan Rove Davidsson högre med in, Feromina och bollen. Och så det Trønder Jensen, vi gör det till Magnus Eilsson. Simon Samuelsen teker bollen vissar i renningsne, och så det Daniel Johansen, Simon Atter. Och så det Atter Magnus. Och så ligger bollen i mitten i Verja och back, och så må det för några meter efter honom. Hjalte Djuros, vi är en till Trønder Jensen. Habjerner och bollen. Daniel Johansen mister med in. Innetter till Danny Søyle. Sender han i rom. Jag kan råd till han i där. Och Stankov. Och så Michel där kan annan bollen för det. Ja, alltså det är mer hänsa så slöt nu. Så det är som strömmar switcha väl att Habjerner har bollen otroligt näck. Men kvar har där han uppe min. Att för min Louis sitter framme för min och ja. Ja, där ska man vända stöv. Nej, nej, Kajan här att det är inte bara styr och att landa så välja kvar där spela bollen, men det släpper inte fram efter av ett så att det där mål att landa ska ganska där var mål långt kreativen och bunchen som kan större mål ganska spela bollen nu fram efter till att det har vantat den lötna det är en ekpat förs att fram så alltså. Ja, så det Tighter i Hapen som kommit ut ur Brosteinen och center bollen högt upp i loft och iver hinna halvorna och så frispark till Hapen. Några meter in i AK i halvorna. Spalter då slasher 12 minuter här i 17 halvlek. Framvis 1-0 till KA i mot Hapen här i Gundadelle. Så då har Bjørn Atter, Daniel Johansen för bollen från Simon Samuelsen lite väl in 4 och kvar här. Pinkel Reiner, men här är några så det Stankov till Simon. Och Simon inne till Trond Jensen. Vi är i högre med till Jekman Roa. Och Jekman Roa sänds bollen väl in 4. Och så kommer bollen bant ut av nichen kvar i målmannen. Tror jag näck vill hämta IF 5 minuter 2-1 Lebbeström, Jonsa Magnusson skora. 6 minuter 2-2 Kaimarsak, nu Jala på 6. 2-2 och IF. 2-2 ja. Lebbeström på 6. Ja. Och annars är inte mal på kvart 20 till Larsson. Nej, här är 0-0 och så kör han det ja. Ronald Sinkart här till 2-0 stadväck. Ja. Mot typ. Så så det så finns lite ja. Och så är det högt bein alltid där sia och frispark till Happe och så där till domaren ska ta sig vid omkring till han brukt ja, och så var mål. Göte Boichinkur har lagt sig 8-0 mot skala. Mot skala, ja. Och Laval. Ja, skårar. Ja. Och vi kan se skala man kan tacka sig själv för det kanske inte. Här är det 8-1-0 där hade jag brottspark men till sätter där inte nete. Ja. Så är frispark till Happe. Det blir Malmö och Happe som tar det. Bollen kommer om man har mina nu, Daniel Johansen till Simon Samuelsen. Och han har hoa sätta fer och fram efter här Mrs. Main. Färsant bollen in 4, men kan vi gärna få fätter av bollen. Och här dan Boris Dorsljak och så färra där och igen. När det står bollen här, när kan vi ska så Kai Holmen kan gärna ha bollen. Semir alltid väntar Sara och sänder bollen fram efter och så för på Kletskar och ärmen fotlar för rätt bollen. Och Björn Roman missan, Jan Spjartal och Hevran. Och det är när vi att ha Björn. Jag har Björn lite fall där. Ja, det är kontra med. Men Jans är öliga sporsker och Tighter hade han är favorit till att lucka som att vinna den bollen här, men jag vet inte om Jans inte kanske hej bättre tog och kanske att hej kunna träcka luckan ut för vad så just som att Hjalte och öppna glöjer och Jans i mitten Tighter kom helt ut från man bollen så kunde jag stäcka och lagt den ut från på att lägga Han skulle lagt den att romsödla. Ja, akkurat. Han är öliga gott här. Men hade spark tills det. Ja, hade man spark lokal. Och här kommer det väl in 4 och bollen ska över i nätet. Bollen ska över i nätet. Här är 2-0 till KOI. Och Varda Semir. Hatsibolic alltid som fick skallan i nätet. Och här är det som vi vet att KOI är då väl till så standardstövnar, daybollstövnar. Ja, det var ju inskruva gott och ta renna in här alla och så kommer upp från och jag vet inte eller det självmål eller ja jag vet inte det är lugga vi alltså jag vet inte att han är ju här lite men han kommer upp och så lägger det trust som ska lägga så här då.
Men man kan säga att Kajan fick så bara utsätta ett mål som kanske jag skulle kunna ge till Paul Klesker här men här utsätter bara Glenn I'm not där men ja, och nu är det att jag tror på jobbet man tror att vi så ju har Björn kanske ha bollen men Magna inte att skapa där står Malmö kan överhöver men himla att man spelar möjliga stadverk så att det är en god men lite kvar röjda väl till. Ja, 2-0 till KHI nu halver timme efter. Och Habjörner har haft han troblagan i det någon att tar är det inte mentor att spela eller skapa målmöveläggar. Tar har bollen men ja, det är faktiskt öjla lite vi hade gärna stöv vi här så mycket som att backline vänster lägger att till Danne Soile som bara nästan några möjliga skåra med färs och center när så kan ställa. Vi kan nog att det kommer. Och så färra Kajan stå boll där tog bollen av Stankov han blev lite chantig här men domaren ner och dömt så är bollen spelade framåt här till en nästan pura läsan Kajan och ja och här då har man som Bjarkar och det var både Storsljak som inte finns en gilta möjliga här att skåra. Gå kontra till Kajan gå färger men annars så får jag en telefonen att det är rätt att Arjun jag tycker det första för jag får jag ja och här får jag veta så jag stövn här är att han skulle kanske skåta flatt här ganska men tar det Bjarkar så ja rätt att Arjun ja och här är hotna spark till KHI nu hotna spark och Tamara Jan Spjärtalus som för att ta den och ja, jag kommer där. Väl en 4 och har Björn skallar så bollen ut ur brösthängen. Och hästen här Stankov ju har på till och så är Atran Kajar till Potläskar han läser och han skorar till 3-0. 3-0 till Kajar i mot i HP här i Gondadale. Potläskar. Nu i 22 minuter är det farner. Ja, så att det vetla blev en knusande seger för Klaxikar här att det här var väldigt bättre Atlantis där och love me but now this någon men nu lossnar i ordentligt så där det var bollar att rum här och så mest som gå fiskar på Atlant öla spusker men klarar också räkna få en från vi just nej tight här också när öla spusker men öla väl skåra från så spuskarna men öla du ska till en sändning att rum Temming in i banan här och så lägger han bollen i kassan. Och samstundes ser lycka till att Stankov inte mentor att komma in till Vattlen. Han var 8-4 nu. Han har lötte och tar Myntland att nu att målet kom och det var här tar har Björn miste. Han miste bollen här. Ja. Och tar vi fick vart han mål nummer 2. Ja, det var så ja han kör. Så när han 8-4 nu fick det 1-3 och ja. Att han miste bollen att tar det han kommer jöken när tajt Björka till Hotnarspark och så Hotnarspark ut bollen ut från att och så kommer det sändningen att rum här. Att rum jag kan roa och högra back här och Pottle är sedan i kassan. Ja. Och Habjörn skulle så sända nytt folk in av Vattlen. Men det är så inte kom vi än alltid. Det är inte kommit in än. Så tar spelar vi touch i lötna. Nej. Stankov är en skatter och han ser ut att blåa skatter åter nu. Ja. Det är faktiskt han var inte vidare där sista vänliga det snarare så. Ja. Och helt att han var skall hoppa i här ska inte äta vissa gör ett annat där så är han väl en av de tutningar mest spelaren så som har i här. Men så svårningen alltså Roger Flöte var ju given. Eller boy från Gafst i fjärde men han är så lyckas som tecknar sig som limatter och ja så att han ser bunchen och kan vara spelare som kommer in och är det kreativ alltså. Men människor står man kanske vara bäst. Nej, man lyckas nu är det så lättare att det är en halvtimme. Är det han ska in nu? Ja, så just där har känt några in än går så. Vi får så ja, hur det är som kommer in. Ta en annan för kommer in. Att det står nej, hade John Fredriksson. Ja, akkurat det där. Ja, 4 minuter farner. Och alltså 3-0 till KHI mot HP här i Gondadale. Ja, och det tycker vi inte nästa så kommer. Så kanske onkel helt där KHI det kanske vara en liten favorit att du äter Leo i toppen nu så sätter jag nu har Björn här varit med en öjemarka gång och men det osäkra vi kallar in helt nog vart att det kommer snäck för Nudgeman sen flyger goals as stås like en fjärkaskaisen ja så att men där måste man säga alltså Habern eller Kajan har varit klara att helt i Habern från Malmö och klara skatta en Rick Scholver så att det är så bara gott. Pinkel avväring. Ja, Pinkel fick avväring till Habbe och är när John Fredriksson är så kommit in 4.
Nej, kanske nu symla. Nej, det skiftar suje bara. Ja. Börja nu. Ja. Så vi Fredriksson lite ju i Alma. Det är en stor man. Han kan ta sig dessnar upp vi hört till dem sin i Mivert här. Ja. Det vill säga Suymo vill flotta över högra och så är det utlätt Adrian kommer över för att spela liksom vänstra vånch. Her frispark til KOI inn i Egnon Brostai, og det teker Maynard Johansen. Og så Bruksla 4 frispark til Labe. Det Danny Søyle, teker det stått til Magnus Eilsson. Så det Jekvan Rove Davidsen av mine. Ute i Høgresøyen. Stått til Hjalta Djuros. Magnus Atter. Og Danny Søyle iver om til Jekvan Rove. Og så spelar han bollen Anker Michelin på en kajara, men så en långsending iver av Habiholmna her i Sjønekver Blyer balt utletne. Så Malmar til Habi Ferran, lenka sending ut i høyre søyen. Så gonger bollen høtta og høtta, mittelen blåar og reier, og det gjør han framvis, til han fyrer ut, til inkast. Nei, han får ikke ut. Habjørn og Finchan, Simon Samuelsen, og bollen munti enda for fotnånøysene nere mannen, men her stod Hørter og fikk han. Og atter en lengst spark fra honom, fram og Habi halvena, her har Bjørn få han. Daniel Johansen Johappe, fra Amina til Danny Søyle, så det er alltid Djuros. Og han kører bolten ut så lengt fra seg, men til etna stående prikan vi er til en av synemannen. Og så en lang sending fram etter, som ikke var noe beinretjen. Atla Jekman Roa, han kan renne etter nekvån, han får reisen etter her, men det var ingen chanser å få andre bolten etter. Ja, så i måned 4 vi pratar ju om att det var i högresjö, hoppas högresjö att det kom öle väl jöknen, men det var inte i Örnals, så det justerade lite inte att alla inte är så ensamma, men uppbackningen blir bättre så att han och det tattar mittlen chetnar ganska här ut, ja. Inte du kan ju spela 4-2 är det otroligt tatt i mittlen chetnar, så hoppas jag har haft öle tro på att vi finna ett här mittenrum här i mitten som man kan lyckas som få att ha liv och ska man säga obalans för att missa Janwine. Det är inte ens har gått i det. John Fredriksson Mr. Mayen in 4. Ja, här kommer så Pinkel alltid där. För tvärt sig fram och skalla, men om man 4. Ja, men får inte alla men han är ju Atlar har kommit in och vi är inne här att mottaka ska man säga heter namn heter det så Pinkel in, men så kan ju ut här och hickar upp och lägger vi vänstra beinen. Finna volten 4 här och pinka för akkurat crusher fram om här och men att det är ofta vi Janwine att du ska köpa mål heter på mål alltså Janwine inte är så vet det så syns så hip som har som kvar vi bollen för och det var det ganska häs för när men inlägg var futjas för när inlägg var isen go. Jakob Andreasen jag i bollen men en sending helt fram i Brostein jag har här och Kajer startar så längst spark fra Abamanon till Kajer. Och tar här så Amina och så för jag var några härliga och i tjejerna KOI som Ronny Möller Iversen. Men inte dömt. Spel helt fram. Och så är det Magnus Eilsson. Han vet han är Roma kommer över här och inte när han måste bara släppa sig av bollen och inte så skipa spel kanske nu så kanske sälja happe men ja, det är stövan där är ju 3-0 hemma väl första testet och för att sig på nu för att börja till och så att det 3-0 så här ofta en sån lögne tankar så nu just in hemma kör där jag vann bara i hemrut så kan man säga men ja vad skulle göra så att det mig det skulle där bara vara nökt det som är no vad kostar kost jag vet inte vad det var för dral han vill ha ett inkast och tar ja det är när all på sen ja akkurat det kan han lägga lycka i löt, ja. Ja, det är ju minne, ja. Super upplevelse för och ja, han missar så bollen till backlinjen och tar det masspark lappe. Nej, hesen distren är kanske lugga som outjörder mer minne. Han spänner som vär att han har 1-0 eller så kommer 2 mål innan för 3 minuter så att nu är det bara som där players ja sån främmandon cruise control jobbar vi. Ja.
Det är inte som men vi ser att Haber rätteliga kan hötta kvar i nu. Där har vi något höttar i dess någon så nu tar det 3 mål att han för det inte. Det har lyder sannolikt att vi får spänna gå efter hända desten. Och John Fredriksen, Trønder Jensen. Och så är det Jekman Rowe. Högre med igen, så lytter han fram och jök. Och Meinard fram. Ja, men jag kommer också här hade det som man säger ut i rin i Kila gata bollen ut och nu då finns en stora man in och då flyter pinkel då flyter ära fram vi alltså man lägger så några bollar in eller luktar med chans sin bättre kvalitet inte så ballongbollen som Malmö för rätt att ta men precis på någon ultra en taktisk chans med så där smart alltså precis så brodera det jag nu till mjuta så innar och så ser det för knocka fällt in framåt för det. Det Malta in och så kommer så bollen in. Det är väl ganska lösningen jag hoppas ju allt hittar inte ordentligt fungera vi att röna spelas fram till röna spel ska man köra upp i min back fram för min vet försäljare som inte för till så eller nej. Så spännande vi om där halta fast ut i konceptet att pröva det utan så innan bollen och så under inlägg och så vinner sista boll så nästa boll. Det är väl en av smullar det här vad du klarar inte att spela det Carly som det Carly allt för väl skipa till. 41 minuter farner. 3-0 till kvar i mot Haber här i Gondadelle. Och vi hinner dess någon ett sido ut i Archon uppe och Nolcha Väster ja. Men annars är stövnar det som Ronald Sinkar förra ja så har Björn Reina in 4 men Meinard färran. Och 2-2 och Eje mellan Ebestrheim och på 6:30 ja. Ja. Och 2-0 till NSO i Trondheim mot Sorjalinon. Ja. Och 1-0 till Wojcink. Ja. Lavalle skor här till kommer sätta hålla. Ja. Men ja. Nej, det är det som jag finns in på telefonen. Jag vet inte så mycket men knappt var det ett där Arjo vid det oncharged härifrån. Och kan nu Jan Spertaloj ett super längskott från honom ett harskott och Tighter och Haber Malnon hej trubbelagar men fick akkurat justa bollen upp på målet. Ja, få Kyle få öliga plats här och det är trubbelagar vi så att det här att det kommer in fyra här och Anders Lucas som kommer till en ordentlig så skjuter han och så är skottet gått något point och tight men att det här bollen få det här så svingen ju så är det öliga trubbelt man kan säga att kommer då som det Malmarka ska inte helt så boll shot man var också här men jag känner inte ut av Jonas boll. Hotnarspark till med väl en fyra och här då så Trönter ju Haber hade under bollen. Och han kommer sig ut i borg här och kör färran. Ja, Björn får en första syfte. Jag kommer om han kör den och lägger fra sig. Så är 3-0 Trondheim Betel Hansen över. Ja. Goberjan kör så i men Goberjan kör Sorengon. Ja, men hade varit en distans man kunde söka kunde bli öla truppel och öl ofta ner för necklig very truppel skulle annars jag vet inte Soren knära och det samma är stövan kanske är det. Jag vill nog säga att 3-0 favoriterna börjar äckla väl. 3-0-8 hade nog tar bara stora favoriterna jag alltid vi kommer säga. Halta ja. Ja, nu ska vi få små förmästarna Wojcink men jag hade att flyga har visst och ha igen så i mer än någon annan och akkurat man vet om det så läs som stövan är nu att man förstår ungefär. Och så är det Adrian Johaben Atlar bollen till Pinkel men här är Johans Danielsen Chakawi och spelaren så stått fra sig till Ronny Möller Iversen och så är det Ole Polsen framåt till Boris Dorsljak och han släpper in om men den har Björn men inte är i syfte så får där bollen ut ur Brostein Jobbe men kan gärna vinna bollen åter här är åter och sända bollen in i Brostein Jobbe och tar få han körde bort det första syfte men i är i syfte nu hade Karpet att vinna i åter är det så mycket vinter att det ständer och brästes där och så är bollen färdig av vattnet och till inkast till Haben till att teker Pinkel och så är det Danny Söyle och han blir fälter och tar väl fruspark till Haben fruspark är Mjärde Kaj Holvene. Här är det störst kvarter efter att spela i Gondadelle och spänningen är mest som avskjuster här. Inte så ofta är vi kunna uppleva till att Habjörner är åter ur hela trojmål här och hemmavädle. Men till han stövan som är nu och så sända där fruspark.
Oj, När vi är på fläskar gör de all hinna dan. Ja. Nej, jag tycker jag Patle över voice men där vinklar jag ganska lugnt ut syns han var trycker alltid här. Ja. Han lägger rent. Han så just svingar det lyssnar vint här så kommer Patle här och ja. Nej, han ska lära sig det. Ja. Väl vill jag. Så innan mål någon. Har någon spark på det så slappe. Adrian ska ta det. Han centrar väl in för det, men Kajan är ekla starkare i loftspel någon och få bollen ut ur Brosteinen så den har Björn kommit in att Brosteinen på bollen och sen tar man flatten för det och sen tar bollen till Daniel alltid där. Så lite han för det och så var bollen han är längst där. Ja, han har gott säga. Ja, men hade fantastiskt gott arbete av Werner Jakob här att flytta bollen ut ofta när man hoa över standard efter det. Men här bollen vill flotta ska man säga. Väck från målen några meter. Vi såg att det öle gott i det. Bollen skulle ut så kommer att spelaren ut där. Ja, alla säger här var en som ett gång men jag har hört det efter lite så men alltså i princip när det rätta ger att så må alla barn vara av väck från målen och ta in och sen till sen för chamber så det på så det gick här lite ske. Så Patle Lichan det var kvart shit här. Ja. Stekker i spelen någon här och i Gondadelle. Nu Patle finns en snott efter att han döma. Men kanske för det att häftarna ska få några fötter att vi har gått så det är inte som vi Alexander Stankov Tjohape som inte kom in efter att han datt. Annars så går det frattar vid att det står nedan samma att man blir mot skala men Predrag Mudragic var born av att någon och möjligheten lite crossband och det är skott inte. Det är förvirrande kajer som skift ja. Ja. Där var sen väl som en öland ska få av skala men hvis det är så ohappy att det här så ska som räcker så är det veck lunch. Ja, och här är vi så färna runt det sista kvarteret. Vi är sån här Desnon. Den HP och KV i Gondadelle. 3-0 till KV. Och har Björn i Röjna men här var illt vi att hötta KV. Och Magnus Eilsson här så bollen. Har Björn är välmannar in i KV halvene. Men till Kajan reisene och här tycker jag att hemma allt av stövne. Och så är det på Kletskar han haltar men han kommer in natter. Han kommer så in natter. Men jag också så det visst finns det att under för 3-0 till då skifta ut alltså då finns det lätt att spela vi ska om det är så att det är en som kan förvärra för det är bara spark eller vad det är. Det där man säger men visst är några lipon Lattland alltså så på skifta ut Sperman men vad så jag. Ja, frispark till KV. Och han ska Semir han ska inte ta att han täckte äldre igen men han står här som botten la och tar ur stein. Ja. Och så vill testa då just ta ett frispark ta flytta bollen långt var det annars och så tar där simpelt en distans härifrån. Hörde Marin som sparkar långt John Conway. Akkurat som Jonas gjorde. Jag tror så första är det nu eller det första är det men nästa. Det första är Sujan och Jonas. Kan man säga. Men ta gång point. Ser det väl så kan här i vissa det någon tar spela sig helt in i Brostein Johape och nu kommer det åter mot backlinjerna för utur att Brostein och är det kanske inte så allt tror efter att brodas sånt för att få en mål att säga här spelar sig sen så läs åter fram här 3-0 är så Iva läser gott så timon i det men får det rätt att träna så tar det till men det är självgörande. Det vill vara en av de största sektorn Chaka i havn och i Nekvar GT utan att ha hacktull här vid hantna. Så heter den Serako Byrjan Chaka och vi låter ni lyda som bändrar att ha färna kamalies när det någon tar över längt från att haft verkliga målmöjligheter i det. Och nu är det bara 11 minuter efter av det någon. Och Jans Bjartal och Chaka och botten så är det Jans Karlsson Daniel Center spelar väl samman. Och Janne släpper fram vid botten så kommer den här här till Daniel Söyle. Han får kröck botten till Sön. Samma spel vid Daniel Johansen till Adrian Justinsen. Och så är det Kajan i mitten här men kör frispark. Okej. Kaj ska skifta folk. Jalgren centrar. Ja, jag hade det Jans Daniels Nabeno. Så ja. Helt så att en hotel till både störstjak visst är han. Ja, och han ska rädda första målet där.
har gått mål. Ja. Jag har alltid att det som jag hörde klack så folk var ganska synter i vad samt om dykterna John men nu så jag mål är att det är otroligt gott mål här så vill men man väljer spännande öle lägg fra och kanske färran han får gott blås men kan man han gör det ordentligt väl. Ja, ordentligt väl. Men det också väldigt lägga skall huxa det är mer mitten bollen och mål så inte försänta tandvägen. Men det mål det är ju inte supergott det är det. Ja, och Jalkrum Eltorin. Och så Senta har Bjørner bollen helt fram och i Brostein på B6 vill säga nej tar spelen och jag i det till KUI. Menar turan. Och här är det kvart. Var det 2-2 senast? Senast 2-2 och inte nytt. Så det här spänningar är och vi dan det resten jag lägger Arjon. Och så ränner har Bjørner att rätt senta bollen fram till hesa för till Søymen. Det nästa inte. Menar turan. Här är så utspark från KUI. Och det är Ibro har i halvarna. Potläskar vi har någon. Har Bjørner kommit till vinna bollen. Magnus Everan lägger han åter till tajt i målen. Jalkrum för fram i mål så lägger han bollen till Magnus och gör det till Danny Söyle och ut i vänster så igen till Daniel. Magnus har Bjørner spelar nekvar och äknar i halva så Iver till Jekvan Roa. Det går bollen ner för Romina vinner nu. Center han så fram efter till Simon Samuelsen. Men bollen kommer inte rätt till fyra fötterna Ronan och han får ut här. Man sparkar KUI. Så utskjutning av Västsson. Ja, har vi en skift ut. Simon Samuelsen får ut och in kommer Kantor kan numrera han. Kunde är more ja, det är helt ja. I mycket Rennland. Ja, så just nummer nej. Så man drar nummer 3 ja. Ja, det är han. Han börjar ju väl i HP, ja. Ja. Han skorade i Ronavik det första desten han spalte. Ja. En av de första minuterna och alltid minst, ja. Fick flera mål och så, jag vet inte så ända, kanske bara så ända en extrem ja. Ja, han gjorde jag var här sista desten han hade vunnit av Wiginge. Så senast ungefär i fjör. Så då har Bjørner att in i Brosteinon och Bertil Tam och Alman Chaka och kommer i mitten och lägger sig ner och färra. Så att här är då 5 minuter, gå 5 minuter efter och här är 3-0 till KUI mot Happy och Lidl och Anchen spänningar och just ner det någon överhuvud. Ja, så det är sån är Luigi Wrestling Chavel. Det bestämmer för 3-2 mot B6 2 för smott spalt. Ja väl. Som alla kom. Ja. Här var ju 6-8. Ja. 0. Ja. Ja. 2-2. Så det kan jag i Wrestling. Jag vet inte det är ringt att jag det i mitten halten och att jag kapar till börja. Det är hela trupp. Men det är kanske det här att månaden av Leon är större så än att Taylin som här var Lee kanske från nummer 5 och ner efter Taylor slutet att han för hinlinje att det här kommer komma. Ja, Tamonen är väldigt ganska inte eller han är ganska minkande att det så vet inte det är bättre Lins blir värre eller det det så Lins där ganska från 5 ner blir bättre alltså för alltså så men det är det finns en kapping här och det för att ni står ute vardags ni för ganska fast så att lums Samer nu har vi hört vi tar fram här att här till och med att vinna alla dessa man har i fjärde. Nu var det ganska inte ett åttal i akkurat men det går väl. Så skiftar KUI ut för Jakob Andreasen och inkommer Steinbjörn Olsen. 6 minuter efter att det någon här i Gondadelle 3-0 till KUI mot Jabe. Och vi skiljer den att Heimalie är besträmer ständigt att vinna mot B6-30. Och att Wiginge är råda 1-0 och Heimavedle mot Skala. Att NSO är att det var 2-0. Men det är 3-0. Bertil Hansen till 3-0, ja. Det lät 8-2-0 tulja, rymla tulja och för alla, ja. Och så hade vi ett mål att säga att Bertil Hansen. Och kom vi dan där 1-1 och Arjon, ja. Och här är Rainer Habbe och Tröntor Jensen, Obalten, sänder han in i Brostein och
Så är det så här stövnar kanske men kajarna har alltid tämar allt stövn in i egna brosta i har björn så chat. Och så för att där kvitcher hinvägen och till Jalkrum Elter som är bollen. Han räcker vi någon ensam att där och bojar och han är ju folk högre med in här kommer Jan Spjärtal fram vi och så är han inne i brosta han är nästan läser men här kommer så Daniel Johansson och för tackla bollen ut och tar väl hotna spark till Kawi. Ja, här Ivar sen ganska väl här skulle jag vilja kan man säga finns jag att skåda på mål här ett la möjligt lagt han på två så att jag där kommer öliga gå stöv Jalkrum helt bollen lanja boja till rött löt och för spalt han Paradise här men så det är Lucians busk men vi så ger det ett träck in i banan ganska istället för ut efter och så här skulle jag skott bara vägen ja kanske är första nästan inte nöktande det akkurat där som fick skott till mål. Hotna spark till Kawi och här kommer till nästa stång och här ständer Trunter har under bollen Kajarna vinner natter ut att till Jan Spjärtal. Så langar han bollen väl in 4 efter Magnus Eilsson för han ut ur Brosteinen och Kajarna stand att där från visar i natter Brostein i halde Semir men John Fredriksson kom helt åter och i Brostein att hjälpa till och så in 4 och så är det om man får ett boll rätt och bollen blir center fram efter till ja det är Semir att jo men att det här vinner Kajarna blöder via vinner den bollen här och här Bjarka Tighter faktiskt eller går Bjarka så kommer så att har man fokus rutter där vem och knocka och klaxning där så kommer en fin center att det är när debutanten är perfekt boll där men för det kan inte helt som man kan skatta men alltså som inte var att det måste göra den hotnaspars. Ja. Väl en 4 och så var atter har Björn var atter om en halsen i egna Brostein men tar sloppet så vid kvartsen av näsfär. Och så är det John Fredriksson. Han fär så bollen fram vid genom åtläggare. Lägger han så fra sig framåt i vattnet. Och här är ungen har Björn någon här som bollen fär. Bära kajar. Och Malmören hever han så nu. Meinhard Johansson. Går 30 minuter efter av vanliga läget i här i Gundadellen. Framvägs 3-0 till K i Modi HP. Och så utspel från Kaja Malmannen. Jan Spjärtal har bollen helt ut i bornon. Johannes Danielsen, Jalkrum Elter. Så har Björner efter. Får han Amina. Och Kajarna får han efter på vägen. Och så ändrar han efter till Kajarna. Trunter vinner en tackling. Björner vinner så efter. Reina Bera köttet att genom en modal uppe. Så för ganska en av de mest essent i HB-spelarna i det. Och i herna högre med igen. Och det är så Adrian Justinsen. Han vinner ett hotnarspark. Ja, alltid en fan eller gal. Ja, kanske samma vi kanske resten av halvlinjen att ta vara undervilling för det mesta. Och han var väl med över den och för alla som vet han kreativ och kom till så här. Nästan chanserna och lägga upp till så här. Nästan möjliga som har varit att vi får. Hotnarsparken teker Daniel Johansson och så rennar där och skalla här helt in i Maltainon men räcker inte Malle. 2 minuter efter av vanliga läget i Gundadelle. 3-0 till KV i Moti HP och Malsparkla till KV. Bejlini har brukt sina utskiftningar också igen, alla trudjar. Så att här ungen spänningar av någon som helst län. Allt är avgjort till att vara en halvan timme. Inkast till KV. Jonas Karlsson Danielsen kastar in. Och halvare har halvene högre mejen under västra skydden. Och han tvärder bollen röjner att tvärdan till Jan Spjärtal har Björn kommit till en långsänten giver av halvorna. Flyer för att renna till efter som bollen. Och har Björn här vann. Så blir bollen i halde där Arimor sänder han in 4 men Malmören kör kvar i rättliga åtarnaver på er efter bollen och för han i fönningen. Så jag har sett av senaste minuten av vanliga lägtøy. Nej, det luktar till att här var en utskiftning efter. Ja, det är alltid hoppar nice det var. Ja, kanske är det 2 och 2, ja. Det är Jan Spjärtal ska ut. Och Kristoffer Jakobsen in. Han som kommer att tro att det är KV.
Bortevils soneren, han har vært fokla for nok lenge og spalt. Kristoffer Jakobsen. Ja, han spalte flere venner det nu. Eisen högre backar. Ja. Men han kan spela som alla möjliga sen ja. Ser ut för in och mer centrala mivötel nu. Ja, tog in affären. Jag vet inte om näkar har haft näkar skällt i loftet vi talar om något som lagt och trät. Jag hade där i gång till Yorkshire nu. Simtalvan. Ja. Tror men något är lagt och trät. Ja. Till länge sedan man har gått att Atlantis mellan HBK som är så shelter för spänning och att det är så stor Malmö alltså. Ja, och så långt ju stäj. Ja, och det är inte för lite helt. Nej. Kai över hur ser här lasten upp på barna. Det måste vi säga. HBK har varit pura vandaliser i Atlantis. Nå. Nu slakt att vara 4-0 Peter Knudsen, då förstår något. Ja. En så gärna här melda sig allvarligt in och i så här landskapsna vi är någon flott och sluta. Fryspark till K och bant utanför Havet Brostein. Oha, ja, att det var. Ja, var det innanför vart utanför fastlätskar för en kall och. Ja. Nej, det var ganska var det bant utanför. Ja. Fem månader tidigare för timmar visst här. Jo, det var utanför allt. Det tog vi vast, så vet jag. Jag vet på ska inte efter det på att. Nej. Ja, men jag hade lagt det. Är det nog inte lagt så. Nej. Om det finns lyckat måste jag gå ut bara. Det var 0-0 så där. Ja, akkurat. Vill jag ha mer. Ja, lycka med. Men här är Möllage, vi är en god skotte att testa HP man natter om man för blev. Ja. Det var nog Ronny Möller Iversen alltid som rände sig vi. Ja, Liot att utrans var 4-0 till NSO i Mosorn. Ja. 2 mål till Clement, 1 till BTL och heter så till Peter Knudsen, ja. Och så vidare det inte till Liot när det stanna, men alltså senast vi skilte det kanske mest ovant det jag heter kanske syndrom ovant att 3-0 är Amoni här i Havn. Men att på 60 ständigt till att täppa för Epströme kanske är det syndrom ovant där snä. Men ta då jag också bara mer om det så öle inte ta stöd till det kan gå så att Epströme för det super gott var att det kanske är som ska gå där finns ju näka tillgång på. Men fler var Ivar samlar skatter alltid så att ja. är full man här. Nej men det är det inte alltid det. Jo det är alltid också så. Men jag har lyckats så flatta bright att där mäkna en god ja. Her så fryspark til HP utanfor Kai Brostein og hetta man for at det sørsta som henter i hesen testen. Her er og tar trutcher minutter som lagt ut rett om å være farner. Så i GD heter det sørsta. Og Alex Trolay han fetar så inn i Brostein Chakai til Crowder Frostøvna. Som skal haltast i samband med frysparket. Och här kommer så till Frysparchen. Alltid det Daniel Johansen. Han lankar till mot Maldon och att det var en god skottrend och en fin bjärging. Meinar han var fotlare långt. Och helt på någon och att det var sista skottet i distan. Och det blev alltså 3-0 till KI mot HP här i Gondadali och i första omfärre och i här som Kappingar Arnon. Och 1-0 var i Halleitsnon. Boris Dorsljak och i förra halvlek i 21 minuter. Och så kommer 2 mål vid Stotton mittenbile här i 17 halvlek. Och ta förra kom i Nujwald Trusins 20 minuter och det var Semir Hadzibulic. Och stått efter i 2 och Trusins 20 minuter ökte Paul Kletskar till 3-0. Och KI som har varit nämnt som en av stora FM-favoriterna i år tar gjør det så til at styrke ponter han kandidatoren men hetta var minne godt å ha på i det her andre som er vant at ha på for at være en FM-kandidater i år og til alltid vi få en greie
avbände kom i det att HP hever löten inte managerna till att göra sig galtande med till den främsta linjen. Ta var pura tandläser över 5 minuter och hemavötle mot KA och i det och klarar av inte att skapa en verkligen målmöjlighet och i Atlon. Desnon Jonas, det är aldrig så jag va? Ja, kanske det hörde jag en bant Arnhold stank och att han har spark men nej till Schaltan och Monen är ja till 3-0 till Abraham och 3-0 till Neck. Ja. Och det som så jag ganska sövn upp att det värre till det att det går mer. Det där här det men så finns det karriären här så är det väl som en ska man säga en troublande sta men det är avgrättande väldigt lågt ja. Det bara kanske inte champagnefotboll men det var klassarbete än hopp säger och 5 minuter. Ja, och vi bara helt följa vi här kvart få att ända live på vi då för Stäfest 4-0 till NSO i Trondheimsveien. Ja. Och Vikingur skala till Eisen Leo, det blev 1-0 till Vikingur, det var Adishina Laval som gjorde skjut till Malle och annars hejen skala enkelta möjliga Arnaka mål kom till Viking, då det här hade brottspark som där inte finko i nätet. Och så där Aje. Här är Leo. Det var 3-2 till det var 3-2 till Ström mot 36 över skilt i Alanon. Här är Eisne Leo. Alltid ja. Ja, det är sen 3-2. 3-2 ja. Så är det Arjon här och inte så ett la få ganska ja. Jag vet men det kan vara att det kommer in. Så men annars om vi skulle se några mer om den här disten i så läs som där så ut det där i mont till det som där så ut i fjärd till dömes det har haft en avvis utskiftning allinon men det ser ut som samma omtryck att här var ganska som krafterna. Ja, I halvtid da. Altså, det så här var det sen Ivas hammer där skulle bryta om att några nya spelare skulle komma och ta över från Örn som är ganska farner. Men utifrån hesen dess någon så beter sig han bara nej så ser det ut att det bär några vi tog tar ju inte den här i röv. Så I halvtid att det så faktiskt helt gott ut men till att det som jag lyckas i Huxa syndrom alltså om Haberne kanske är så ring och skörna att det är öle lätta spel mot jag vet inte vi får kanske söka ta i nej vi skulle ju döma har vi på hända ner första distan det kan vara med sätt när det står tar vi där men och Habbe manglar så Habbe kanske att least mycket taller och förlatt till att det blir UKR blir helt inte ordentligt testa men framvis att när jag gjorde det så är väl hetta en av de distan som man alla möjligheter så för att det är en trouble list att komma till Havnar och så reellt smyrja Habbe va